Pasta pomodoro. Otroligt god italiensk vegetarisk anrättning. Det jag ska börja med är att koka pasta. Sådär. Låta pastan koka tills den är al dente. Nu ska jag förbereda min härliga pomodoresås, eller på svenska tomatsås. Och det jag använder mig mest av till den såsen, det är färska tomater. I och med att man använder bara färska tomater så får man fram en otroligt solmogen sötma ur tomaterna och kvaliteten på såsen blir helt annorlunda och väldigt, väldigt smarrig. Så att jag börjar med att halvera de här tomaterna. Så. Sen så skär jag ner en sofilitomix som är gul lök, morot och selleri. Nu ska jag fräsa allt det här tillsammans så att allting mjukgörs och att man lockar fram alla smaker. Så då börjar jag med att ha i lite olja. Så tar jag upp grönsakerna och i kastrullen. Så. Så slänger jag ner några hela blad med basilika för att parfymera den här tomatsåsen med härliga basilikablad och få fram en god smak. Basilika och tomat går jättebra ihop. Och sen så pressar jag två vitlökar här. Bara för att förhöja tomatsmaken så drar jag i lite tomatpuré. Och avslutningsvis vitt vin och lite kycklingbuljong i form av en sån här tärning. Låter det här koka ihop i 25-30 minuter tills vätskan har dunstat. Nu tror jag att pastan börjar bli färdig här, så jag provsmakar den. Känner så att den är perfekt al dente. Mm. Perfekt. Stänger vi av kastrullen. Häller av en sil. Så spolar vi pastan kall i en kastrull och häller på lite olja. Nu har tomatsåsen kokat ihop. Och den ser jättehärlig ut. Ska vi smaka upp den. Med lite salt. Svartpeppar. Sen så kommer jag ha i lite vinäger i. Få fram tomatsmaken på ett väldigt bra sätt. Blandar vi om. Jättegott. Ska vi lägga upp det här på tallrik. Ta pasta först i mitten. Så. Tar vi vår varma, härliga, väldoftande tomatsås och lägger på. Kan platta ut pastan lite. Lägga på. Så. Och sen så tänkte jag avsluta med lite basilika och lite rosmarin. Rosmarin och tomat tycker jag passar väldigt, väldigt bra ihop. Så kan ni bara placera ut det så här så blir det liksom, så parfymerar rosmarinen upp anrättningen. Och alltid avsluta med lite färskriven parmesanost.
Så, min version utav en perfekt pasta pomodoro.